helt ny dag, en helt annan teknik, distans, tävlingsform. Ja, och det är en 3,3 km slinga som inte är lika utmanande. Det ska kunna gå bra för Charlotte imorgon. Och etapp ettan, man räknar ju så på de här jaktstarterna att den som är först i mål också är etta på etappen oavsett åktiden. Så dagens segrarinna och torledare är alltså Justyna Kowalczyk. Om man då kikar lite på den statistiken så har Kowalczyk därmed 12 etappsegrar i Tour de Ski och det är ingen annan dam som är i närheten av det. Ja, då ska vi få träffa dagens andra stora, glada svenska överraskning. Ja, det var ju mer överraskning än Charlotte Kalla, nämligen Emma Wikén.